Oj, vem? Ja, det jag vet inte. Vet inte, det har funnits. Jag tror vi fyllde 25 år nyss eller något sånt där. Det har funnits länge. Ja. Mm. Men det har varit olika programledare och det har varit olika som har jobbat med det. Varför startade Lilla Tull? Det var nog för att det saknades ett nyhetsprogram för barn. Fanns bara Stora Aktuellt och Rapport och sådär. Och det är ju vuxna som tittar på det. Så att de kände väl att det behövs ett nyhetsprogram där barnen kan titta på. Och att de förstår vad de pratar om framförallt. Mm. Att det ska vara nyheter förklarade på ett bra sätt för barn. Och som handlar om barnen också. Mm. Inte bara tråkiga gubbar i kostym. Mm. Hur många jobbar på Lilla Tull? Det är ju kanske 12 stycken. Det är någonstans ungefär. Det är lite olika från dag till dag. Ja. Mm. Okay. Hur kom ni på namnet Lilla Tull? Det var nog för att det fanns något som hette Aktuellt som var för de vuxna. Mm. Och eftersom vi då skulle göra ett program för dem som är lite mindre så fick det bli Lilla Aktuellt. Okay. Hur får ni reda på alla nyheter som händer? Vi läser tidningar och tittar på bloggar på internet. Och så träffar vi ju barn nästan varje dag. Vi pratar om vad som är viktigt i deras liv och vad de gör i skolan. Och då får vi massa tips. Och mejlar och sådär. Man kan höra av sig till oss. Ja. Såg ni lagt upp när ni var små? Jag gjorde faktiskt inte det. Jag gjorde det. Jag gjorde faktiskt det. Ja. Nej, jag... Men då gick det, då fanns inte Barnkanalen utan då gick det på ettan. Precis. Uh-huh. Er studio, den är den ni spelar på. Programmet, varför är den så stor? Den är nog så stor för att det är inte bara vi som är i den studion. Utan även Stora Rapport och Stora Aktuellt och Sporten och sådär. Vi delar liksom med dem. Man bara byter ut lite bilderna bakom och sådär. Och det är för att det ska få rum med alla lampor som sitter i taket. Alla stora kameror och sådär. Och om ni tänker det som är i lilla skola så är det väl för att vi ska få plats med klassen som jag tittar. Mm. Hur hittade ni vår blogg från Lisa? Googlade jag lite på den här webbstjärnan och då kom jag in på er sida. Och då tänkte vi att dit åker vi. Ja. Vad är roligast med ert jobb? Ska du börja, Anders? Ja, det roligaste är att vi får göra så fantastiskt mycket roliga saker. Annorlunda saker. Och träffa så väldigt mycket smarta och roliga barn som visar oss massa saker som vi inte hade en aning om. Så det är att vi får komma ut och träffa er. Det är det som är roligast. Jag säger samma sak. Att man får komma ut och inte bara sitta på ett kontor. Utan åka ut och träffa barn och träffa folk. Och göra roliga saker. Är det min tur? Ja, det är det. Vad är ert bästa reportertips till oss på Frågvisa? Reportertips? Det är att våga fråga. Fråga allt man undrar över. Tack för intervjun. Tack själva. Tack själva.